Vi ger oss nu in i formlernas värld och jag har plockat ut lite formler från fysiken som jag tänkte vi skulle jobba med. Rubriken är att använda formler och det vi ska göra är att vi ska lösa ut saker ur formler. Och då står det så här, lös ut m ur e lika med mc upphöjt till 2. Det här är en formel, vi har ett uttryck här, mc i kvadrat. Och anledningen till att vi kallar en formel är att vi har talat om att e är lika med det här. Så att det är både en formel och en ekvation samtidigt. Och den här ekvationsegenskapen vi ska utnyttja för att lösa ut m. Så e att här står för energi, m står för massa och c för ljusets hastighet i kvadrat. Och ni kanske har sett den här formeln tidigare. Albert Einstein gjorde sig känd med hjälp av den här formeln. Eller han är i vart fall känd för den, ska vi säga. Och när vi tänker att vi ska lösa ut det här m-et, så det vi gör då är att vi löser den här ekvationen och tänker så, ja men det här vill vi ska stå ensamt här nere. Så att vi får helt enkelt ta och räkna ut hur får vi loss m-et. Och då ser vi här att vi har multiplicerat med c upphöjt till 2. Så det vi gör först är att vi delar med c upphöjt till 2, för då kan vi förkorta de där två med varandra. Då får vi göra samma sak där. De tar ut varandra, det blir 1, det vill säga vi har m kvar. Och då har vi att e genom c kvadrat är lika med m. Och vi kan då svara snyggt att m är lika med e genom c kvadrat. Så att när vi har löst ut, det är samma sak med ekvationslösning. Här står det m är lika med n. Och att det då råkar bara vara bokstäver och en siffra här som vi jobbar med, det spelar ingen roll. Vi gör på precis samma sätt som när vi löser andra ekvationen. Har vi multiplicerat vår variabel, den vi vill lösa ut, med någonting så delar vi med samma sak. Så får vi lösa den. Och då är vi faktiskt klara med att lösa ut m ur den där. Vi tar en till energiformel på en gång. Och nu ska vi lösa ut v ur e är lika med en halv mv kvadrat. Så energin är samma sak som hälften av massan gånger hastigheten upphöjt till 2. Och det här är då energin för ett föremål som rör sig helt enkelt. Rörelseenergin. Vi har precis som tidigare, vi tittar vad vill vi ha bort här. Så är vi en halv, ja men den är inte så himla rolig. Så att vi tar och multiplicerar allt med 2. På det sättet, 2 gånger en halv, det är ju lika med 1, så de kan vi stryka för 1 gånger det där, det är ju samma sak. Så då har vi att 2, nu får vi flytta upp här lite så att vi ser, 2 gånger energin är lika med massan gånger hastigheten upphöjt till 2. Ja, då vill vi ha bort det m-et och det vi gör då är att vi delar båda led med m. M delat på m kan vi förkorta bort, det blir 1. Så då har vi bara 1v2 där. På det sättet. Vi tänker vidare nu då att, då har vi den där upphöjt till 2. Och vi har ju precis jobbat då med potensekvationer. Och insett att, ja men här måste vi dra roten ur. Så att vi drar roten ur. 2e genom m är lika med v i kvadrat. Och då är det ju, ja, roten ur ska man ha där också. Och då är det ju så att vi får plus och minus där på den. Upphöjt till 2 kvadrat tar ut varann så att vi har att vi kan skriva då v är lika med plus minus roten ur 2e genom m. Och det här minustecknet kan vi helt enkelt tolka som att hastigheten är åt en annan riktning. Och då har vi löst ut V.